kvinna som heter Kenta Matsudaira från Japan. Första set, 11-6. Och för er som inte känner till Vasilij Lakejev, vilket inte är så konstigt, han är nu den sjätte ryssen på rankinglistan. Han är på plats 147. Men alltså 1-0 till Anton Kjellberg, 11-6 i första. Thank you.
top. Thank you.